Nummer 6, han sover 8 timmar per dygn. Hur stor andel av dygnet är det? Svar i enklaste form. Svar vi 8, dygnet är 24. Så om vi förkortar med 8, förkortar vi med 8, så har vi en tredjedel. Så en tredjedel av dygnet sover hon, eller sover Anna.